Ja, det är del 3 va. Nu vart det lite för varmt för jag har väldigt torr ved. Jag har en gammal lada jag eldar upp. Så då kan man lägga på en folie efter man har vänt plåten. Fungerar inte det så vänder man alltså på bullarna en och en. Eller bröd eller limpa eller vad det nu är. Och sen för att kolla att de är lagom så kan man knacka lite på dem. Den är inte färdig, det hör man på ljudet och det är ju jättesvårt att veta hur det är. Man kan inte förklara ett ljud. Då kan man använda en potatissticka. Och då för man in den så här. Och då känner man att det är lite kladdigt. Nu vart det ingen kladd på själva stickan, men man känner att det liksom, de är inte färdiga. Då kan de alltså vara inne 5, 6, 7 minuter till eftersom ugnsluckan är öppen. Det går att grädda faktiskt brödet när det är svalare. För det är bättre att det är lite svalare i ugnen än att det är för varmt. För att då blir det bara bränt på utsidan och rått inuti. Så att ja, det är snart klart. Ja, och så, ja. Tycker ni det här är alldeles för invecklat och svårt så kan jag baka till er för en massa dyra pengar. För jag behöver pengar för jag är så dum så jag har hästar och sjukbidrag.